innanför. Vi går lite mer, ja. Samma gäller ju nu då om vi ska gå upp till 4 i bredd. Vänster händer längre fram. Det är Ulrika, Thomas, Anna-Karin. Ni får ju gå ut och lämna plats åt dem som är innanför. Ni som går på de två främre hästarna måste också hålla in lite grann så att de andra kommer i kast. Termen i bakhåll är lite mer.